Touch of Kandinsky är en experimentell och multisensorisk installation utvecklat av en grupp forskare från Virgensbo museums på Interactive Institute. Syftet med Touch of Kandinsky är att underlätta och inspirera yngre besökarens möte med den abstrakta konsten. Mattan är konstruerad så att det är en vanlig yllematta som vi har låtit ett väveri väva. Och det är en avbild av en målning av den ryska målaren. Kandinsky-målningen heter Gruppering. Och under mattan har vi specialdesignat sensorer som är formade som figurerna i mattan ser ut. Och de sensorerna är kopplade till en liten specialbyggd dator som övervakar om de här sensorerna används. Och när de används så skickar datorn små signaler till en ljudsampler som spelar upp ljud. Och det finns högtalare under varje figur under mattan så att ljuden kommer ifrån figurernas positioner på mattan. Inspirationen till konceptet är hämtat ur Wassily Kandinskys skrift om det andliga i konsten som skildrar Kandinskys idéer och tankar om synaesthesi, samspelet mellan sinnena. Barnet inom sig kommer upp och man vill komma tillbaka till de här lekmakterna och prova och känna lite. Så. Jag skulle kunna ha den i mitt eget vardagsrum som lite som en avslappningsmatta. Eller den kan vara på ett dagis att barn får liksom använda den. Först så trodde jag bara att när man gick upp på den så lät den någonting. Men sen så märkte jag när man gick på olika ställen så var olika ljud här och där. Jag tycker det känns häftigt med de olika ljuden. De låter väldigt olika och det är häftigt. Jag var hängde av min jacka och sen så kom jag hit och så var mina kamrater där och krälade på mattan och då blev jag genast intresserad.